Energy in the morning med Micke, Alex och positiva Fredrik. Vardagar 6-10 på Sveriges hitstation nummer 1. Positiva Fredrik. Vad har du på hjärtat då? Ja, vad har du på hjärtat då? Jag är superhetero. Ja. Är du? Ja. Ja. Det var ju inga nyheter i och för sig, men hur tänker du nu? Jo, jag tänker på följande sätt. Jag har gjort en test i en tidning som är så här: hur hetero är du egentligen? Vänta, vi börjar om från början. Du har gjort en test i en tidning som frågar hur hetero är du egentligen? Ja, just det. Är det något som alla måste göra? Eller? Och den har visat sig att jag är superhetero. Det är frågor som till exempel: har du frivilligt sex med personer av andra könet? Då ska jag svara ja eller nej. Jag bockade ett ja på den. Ja. Ja. Till exempel så här: leker du sexlekar med någon annan än det andra könet? Då satt jag nej på den. Mm. Okej. Okay, ja. Mm. För att jag leker ju inte sexlekar med dig. Liksom. Nej, det har vi inte gjort. Jag gör med någon... Eller pratar vi senaste månaden eller? Skit i kickoffen. Och sådär håller du på. Och det är då en 10 frågor. Och det kommer fram då att jag är superhetero. Är det Carola som har hittat på det här testet? Eller? Ja, det vet jag inte. Nej, det är någon sexupplysare tror jag. Och sen så då, nåväl, jag är då en superhetero. Ja. Då läser jag då i samma sådär, så här är du. Aha. För det får man ju veta. Ja, just det. När jag alla sina tester. Om jag är vit, då ser jag ner på invandrare. Jaha. Mm. Jag är mycket sexuellt intresserad och markerar min virilitet. Jaha. Jag är muskulös. Oh. Ja. Jag gör mycket hellre saker med andra män än är tillsammans med kvinnor. Jaha. Trots att jag är superhetero då. Mm. Jag ser ner på bögar och kvinnor och jag snickrar. Ställde något av det då? Inget av det där skiten stämmer ju i stort sett. Nej. Alltså nej, men det gör det ju inte. Nej, inte då. Jag har ju kropp som en lungsjuk vante. Jag snickrar inte. Jag ser ju inte ner på bögar eller invandrare. Nej, det gör du inte. Jag gör inte alls heller saker med andra män. Alltså vissa aktiviteter gör jag heller med män. Ja. Men det är skitsamma. Och vad är mer? Jag markerar min virilitet. Är det de som tycker att... Nu skrattar hon väldigt mycket. Nej, men inte fan markerar jag min virilitet. Jag springer väl inte omkring här med halvbång och gnid. Nej, det gör du faktiskt inte. Nej, jag får ge dig det. Vilket stereotypt test. Mm. Spräng. Ja, aningen klyschigt kan tyckas. Sprängtest. Men grattis i alla fall. Tack så mycket. Det är en utnämning i sig. Ja, oja. Vill du höra mer av Energy in the Morning? Lyssna på 105,1 i Stockholm, 105,2 i Malmö och 105,3 i Göteborg. Eller på www.energy.se.